Klubben Östra Dejes herrlag i fotboll hotades i höstas av nedläggning på grund av spelarbrist. Då skrev en olympisk mästare till verket och ringde runt till sina gamla kompisar från pojklaget. Och det är klart, ringer en olympisk mästare, ja då måste man ju bara ställa upp. Det händer aldrig någon höjd. Det var inga blå naglar och skavs då inte. Jag har alltid sagt att jag spelar en A-lagsmatch i Rodic, därför att min morfar var med och grundade föreningen för många herrans år sedan. Min farfar stod i mål i A-laget, min pappa har gjort flest A-lagsmatcher, min farbror har gjort tredje flest A-lagsmatcher. Till och med min kusin som är med här idag har spelat i A-laget tidigare, så det är liksom bara jag kvar på något vis. Så att jag alltid sagt att jag ska komma tillbaka. Och i höstas så bestämde jag för att lägga ner herrverksamheten. Och då var det ju två alternativ, antingen så byter jag kön, då kan jag lika gärna hoppa höjd och vinna Golden League. Eller så får vi igång här laget igen. Jag blev lite tuffare med regler nu, så är det så att det är någon som säger någonting som man inte behöver säga ut på plan. Fult ur mun. Då kan jag åka på böter. Oj. Ja, det blir två. Och de böterna tänker inte östra dig, vi tar det till. Ja, jag har lagt av 06. 40 år, vad då? Ja, nu är jag comeback, ja. Som 43-åring. När en olympisk mästare kallar, då kommer man. Ja, det får ni göra, vet du. Då får ni ställa upp, absolut. Full gas igen alltså för Östra Deje som 2009 matchar ett lag som kroppsmässigt påminner om linjedomare i Premier League. Undantaget, han med spänsten på högerkanten. Skillnaden på alla höjdhoppningar var att då visste jag vart jag stod. Det var någonting jag hade tränat för och hade jämförelsematerial med alla mina konkurrenter. Nu har vi haft tre träningspass, en träningsmatch. Jag har ingen aning om vart Skoghall som möter står. Jag har ingen aning om hur bra vi är. Så att det är grymt nervöst just för att man inte vet någonting om hur det ligger till. Liksom. Presenterar portalaget. 330 betalande och två gräsätande bevittnade Holms debut i Division 7. Ett ungt och hungrigt Skoghall var betydligt lättare på fötterna och vann med 4-1, bland annat efter Fredrik Hedlunds vackra mål. Och vad ska man säga om det? Lyckat byte! Kapten Holm togs hårt. Mr. 240 visade sitt missnöje både kroppsligt och verbalt. Till slut blev han till och med tunnlad. Såg jag en tunnel på en olympisk mästare? Det såg du. Hur känns det då? Det är jag stolt för. Det ska vi skryta med för det här bara. Ett jävla slitande och dragande. Det är en onödig eftersläng i och för sig. Tycker att vi fått en frispark i läget innan. Du sa att du skulle lira en A-lagsmatch. Nu har du gjort det. Blir det fler? Ja, blir jag uttagen så blir det fler. Jag har ju fått min egen tröja här så jag blir lika då att fortsätta spela så länge det vill ha mig. Tackar Skoghall, domar publiken, en applåd.